Yo. Shit, okay. Ja, this is a trial. Vi gör en liten en abrupt stopp här i allt annat arbete och kör lite, bara för att testa lite, se hur det går här. Ja. Vi har satt upp en våra nya kameror och sånt där som vi har haft innan. Precis. Jag tänkte bara prata lite om Prince of Persia. Ja, The Lost. The Lost. Crown. Crown. Ja. Precis. Ja, ja, du har ju spelat den här. Vad tycker du är bra, eller? Jag tycker det är fantastiskt bra det faktiskt. Det känns ju som ett så här klassiskt Metroidvania. Ja, det är så klassiskt som det kan bli. Ja, det är det. Om man tänker på Metroid Dread då, som var det senaste True, i min mening, så är narrativet mycket bättre i den här. Ja, men det är presenterat ju verkligen så. Ja, precis. På ett väldigt fint och bra sätt. Ja, vi kommer ha lite grejer. Så han har ju spelat in här. Jag har spelat in. Och tack för koden från Playon där. Tack så jättemycket. Ja. Ja. Och det jag har sett ifrån spelet och i början av spelet, det är ju verkligen att man ser mer. Alltså, det är en härlig skiftning mellan 3D och 2,5D då. Så det är ju en 3D-figur, men det är ju ja. Med 2,5D. Ja, precis. Det är som ett djup, men djup, ändå inte. Men ändå inte. Ja, ja. Så det är otroligt snyggt faktiskt. Ja. Så ja, vad ska man säga om det här spelet då? Det, ja. Så man spelar inte som prinsen. Nej, vad heter han? Sargon. Sargon är han som man spelar med. Ja, han ser ju ut som han som, eller han ser ju lite ut som han som var i Prince of Persia, som var i 3D. Ja, på 360 typ. Sense of Time? Nej, inte Sense of Time. Det är de som kom efter. Jaha, ja, ja. Det som var mer action. Ja. Okej, vi dubbelkollar. Ja. Vi lägger upp en sån här bara. Vilket spel vi menar. Ja. Så man ska rädda prinsen den här gången. Ja. Och då är man med i ett team som heter The Immortals. Just det. Och sju stycken eller någonting, va? Ja, precis. Mm. Och det är väldigt, det är mycket influenser från persisk mytologi. Just det. Ja. Och då är det ju att prinsen blir kidnappad. Mm. Och sen åker man då till ett ställe som heter Mount Kef. Mm. Och där händer det massa mystiska saker, ja, där då. Får du någon känsla av hur långt spelet är? Uff, ja, alltså eftersom det är ett Metroidvania ju, så är det meningen att man ska backtracka mycket. Ja. Om man nu fick speedrunna det lite då, bara för att få se lite av spelet där, ja, så känns det som att man kan spela igenom det på, känns som att det är som 15-20 timmars spel så. Är det så ändå så mycket ändå? Ja, det känns som det. Ja. Det känns som det. Jag har inte öppnat upp så mycket zoner och sådär. Men det är inte ett fullprisspel, va? Nej, gud. Ja. Vi säljer det bästa pris. Ja. Of course. Bästa pris. Vi på Spelveckan har alltid bästa pris. Om vi inte har bästa pris, då har vi prisgaranti. Wow. Ja, du fick in det liksom. men typ 4,49 någonting sånt. Och det finns ju på PS5, PlayStation 4. Alla. Alla. Nintendo Switch. Och inte på Nintendo 8-bit, som det var någon som skrev. På kommentaren bara. Finns det till alla format? Finns det till Nintendo 8-bits liksom? Nej. Nej. Riktigt så illa är det inte. Nej. Nej. Ursäkta mig. Han är fortfarande sjuk. Nej, jag blir aldrig frisk från det här. Nej. Ja, men då är det ju det fast-paced som attans alltså. Ja, och sen är det lite det här med, det är mycket parries och det är lite som Dread. Ja, alltså, precis. Ja. Precis. Referenserna. Ja. De är där. Det är väldigt dread-like liksom, typ att man ska röra sig snabbt liksom. Ja. Med mycket kombos. Precis. Är det, och mycket parries då. Ja. Det ser ju väldigt smooth ut, och från en gubbe som spelar på mycket PC och sånt där, så det springer ju. Det gör det. Ja, för du har ju också kört i 120, va? Ja, precis. Så det här, vi har ju fått en fråga, det är liksom bara, vilket format ska man köpa det till? Mm. Och det är ju väldigt, alltså, väl optimerat till alla format. Mm. Där det kan skilja sig då, om man nu ska fundera på om man vill ta PlayStation 5-versionen till exempel, det är om du har en snabb monitor. Ja, en skärm. Ja, en skärm som har VRR. Ja. Då kan du få 120 Hz då. Ja, precis. Ja, då går det boom snabbt alltså. Ja. Och det är ju typ perfekt för ett
sånt actionspel som det här. Mm. Du vet när man behöver göra kombos och sådär. Ja. Och det är inte ju... att det ska lagga. Nej, precis. Och det är ju det är ganska unikt på en konsolversion. Det är ju inte unikt på PC givetvis. Utan det är liksom bara du springer ju med den skärm du har. Mm. Den uppsättningen du har. Men på PlayStation 5 och sånt så är det ju inte speciellt vanligt att du kommer över 60. Mm-hmm. Så att, eller så är det ju oftast. Men, ja. Ja. Men så det är det här, så det är en av de få gångerna det liksom där den här funktionen finns då. Mm. Det finns också i fightingspel och sånt där, där precis, man kan sätta in så att VR-läge då, vilket är en stor fördel. Mm. Men om man vill köra handhållet då, så är det 720p och springer 60 fps på switchen. Ja. Liksom lagga sällan liksom. Är man nyfiken så finns det demo. Ja, just det. Så då kan man ju välja liksom lite grann då. Bara ladda hem. Ja. Mm. Så jag körde ju på PS5-man i 120 hertz då. Och sen bytte jag för att köra Switch-versionen sen. Hur var det här? Vi måste undersöka det här lite. För att han är ju renodlad konsolspelare. Mm. Och då sa han att det här är liksom första gången han spelar på konsol i 120 liksom. Ja. Hur är det? Alltså det blir ju skillnad, det är ju bara att erkänna. Man förstår ju liksom PC-spelarna att det, ja okej, det här är väldigt trevligt. Ja, det är väldigt trevligt. Och sen när man går tillbaka till 60 så bara, oh my god. Ja, alltså då, du ser det som sörja. Thomas brukar säga allt det där, bara, ser det som sörja. Och så kan du tänka dig då att det säger jag inte allt. Jo, ganska. Vi ska leta upp alla filmklipp och se att ett Switch-spel går i 30 fps liksom. Sörja liksom. Okej. Han är fortfarande i rygg. Ja, okej. Ja, men det är kul då att du fick uppleva det. Men det är kul att det kommer med sånt. Och specifikt på såna här tider som faktiskt man vill ha det på. Ja, det här är ett ypperligt spel att ha i högre hastigheter. För att liksom för nu när du kör en parry, vilket är ganska kritiskt då, liksom att man har den här timingen nere, så är det liksom det är ingen lagg liksom. Nej, precis. Ja, så det är helt magiskt. Mm. Jag måste bara tillägga det. Det känns som Ubisoft behöver det här. Ja. Det känns som en sån här, vad härligt, äntligen. Äntligen får de en win. Ja. På ett tag som nu känns det som de, du vet, jag vill ha ett Ubisoft-spel. Ja. Utav den här sorten. Ja. Och det här är Ubisoft Montpellier. Ja, Montpellier, ja. Det är ju studio som skapade Rayman från början. Ja. Nu är inte Michel Ancel med. Nej. Nej. Men jag har en första uppdrag. Ska vi se här. Vem är... Ursäkta, jag hostar i micken här. Musikkompositör. Gareth Cooker och Mintrix. Ah, ja, men det där är okej. Okay. Nej, det är i varje fall dem. Det är den studion som gör det. Och det är ju anrikt. Ja, det är anrikt. Ja. Så att man märker att den har det här. Beyond Good and Evil gjorde de också. Den gamla klassiken. Ja, det var de som gjorde. Ja, och precis. Och Rayman Legends senast. Men det är liksom, man ser att allt är väldigt medvetet. Ja. Liksom artstylen, liksom både musiken och flowet i combaten och allt sånt. Det är inget de har lämnat som... Ascoola cutscenes. Ja, precis. Riktigt stylish. Ja, så att det är välproducerat alltså. Ja. Så att jag tror att det är ganska många som kommer tycka det här spelet är... Ja, alltså tycker man om den genren så finns det ju ingen... Ja, finns det ju lite anledning att inte köpa det, skulle jag säga. Ja. Nej, jag ser... Men det är som sagt, det är bara att ta hem demon. Så ja, så får man ju se. Ja, men vad sa du idag? Hör att det är AAA indie. Ja, det känns som en AAA indie. Vi fattar ju att den dualismen eller det, vad man nu kan säga det är, inte går riktigt ihop. Men det är ju ett indiespel som känns snyggt. Ja. Lite som Ori också, det här. Indie-filen, fast det är en extrem budget på något sätt. Ja, precis. Ja. Det är så jävla stor. Då ser man skillnaden. Ja. Varför man ju vant sig vid de här alla roguelike-varianter som har kommit nu från en indie-studio. Och så får man se då när de har en redig budget. Och den här har ju varit under utveckling i 3,5 eller 4 år. Liksom. Ja.
Nej, här är det spännande. Ja, du ska fortsätta spela eller vad? Ja, ja, det blir ju till helgen. Så får jag väl återkomma då om det är The Verdict. Ja, The Verdict om det är 15 timmar. Ja, precis. Så att, ja. Fan, fick vi testa det här med? Ja, precis. Ut i eten och säg vad ni tycker, ja. Ljudbild, allting sånt. Ja, precis. Är det någonting vi ska ändra på så gör vi det givetvis. Ja. Eller, ja. Det i den mån vi kan. Ja, precis. Ni kan inte byta gubbarna som är här. Bara, ut med han! Ja, ut med han. Nej, men det här var väldigt trevligt faktiskt. Ja, absolut. Ja. Men annars så får vi önska alla en bra helg. Ja, precis. Ja. Ha det gött nu. Ha det gött. Hej, hej.